resten kan vi bara våld över allt. Jag kan nästan avancera det som jag har fått. Men nu har jag vuxit med åldern och ju mer jag växer ju mindre rädd är jag. När jag var 14 var jag den fegaste killen som fanns, men inte nu längre. Jag är vågrätt humör och jag kan bli lätt irriterad, lätt bli glad. Så ja. Jag kan också hitta en handduk som är trasig. Så nu förvandlade jag det till en handduk. Och ja, jag kan förvandla saker till en handduk här. Liksom. Jag måste säga hej då. Var lite saker för mig. Hej då.